Då som mina damer och herrar, det är dags för game 2 mellan Meepon och Ninja sin pyjamas. Ninja sin pyjamas fullständigt körde över Meepon i det första gamet. Och det var ett satanic klick ifrån att Era skulle dö, men han höll sig vid liv hela gamet. Och någon som också förhoppningsvis hållit sig vid liv, alltså mina övergångar, det är Mats. Jag hoppas att du är med mig fortfarande, Mats. Hur är läget? Ja, det är fint. Det är kanon. Drog precis in en 25 euro vinst här på CSGO betting. Låter väldigt trevligt det, måste jag säga. Ja, kanon faktiskt. Vad tycker du om Meepons analys här, att det är Batriden som är problemet? Det är i alla fall definitivt ett försök. Jag tycker att det är rätt. Jag tycker inte att man ska fastna i sin draft eller låta motståndaren drafta för säkert. Så att jag gillar det, men jag tror inte att det var det som var problemet. Sorry alltså. Och vi får äntligen en ax på Ninjas sida. Jag är jätteglad för det. Yes. Jag ska faktiskt springa iväg en snabbis, man, och hämta min sista pilsen här. Men det jag skulle vilja säga till alla som tittar är att gå gärna ut på www.dray.se och skaffa ett konto där, så kan vi ha lite diskussioner på det forumet. Vi vill gärna ha en grund där folk kan gå in på och dela länkar eller vad fan ni nu ska göra för någonting. Och sen nu är jag då i händerna till min kompetenta kollega Mats. It's all yours. Ja. Man har ju valt att plocka upp min favoritsupport här i Witch Doctor. Det gillar jag. It's very good. Fast Vengeful, jag vet inte. Vengeful Draw är en väldigt bra kombo, men jag vet inte. Axe och Draw är inte bästa kompisar heller, så att jag vet inte vad man ska plocka upp här. Det kanske blir så att man plockar upp en offlane eller ja, en Bristol blev det. Ja, Bristol är en väldigt bra hjälte. Stark i långa utdragna fighter. Så ser man. Det är inte så mycket att säga så här tidigt, tycker jag, i Pix. Det kan bli lite hur som helst. Och i och med att Meepon inte är ett lag vi ser särskilt ofta, så är det svårt att spana ut vad det är de är sugna på att göra eller sådär. Nu är det i alla fall Nips tur att banna. Se vad de väljer att plocka bort, hur de har tänkt att de vill spela sitt spel. De har bannat ut Io och Troll. Känn Batrider och SF borta från Meepond. Ja. Den som lever får se. Kommer Kim tillbaka här med snacks och öl, misstänker jag. En enigma plockar man bort. Vet inte riktigt vad det är för... vad det är för read, så att säga. Att man plockar bort en enigma i det här läget. Slark plockar han bort ifrån Meepond. Jag försöker förstå varför de tar bort enigman. Ja, det är ju såklart att man inte vill spela mot den. Men det känns inte som en super självklar utbanning. Men det är väl just att man har någon plan... där en enigma skulle... Ja, jag antar det. Det är väl därför man bannar ut den i det här läget. Man har plans med sina picks där en enigma skulle kunna sätta käppar i hjulet. Och då skulle ju till exempel en Tide kunna sätta väldigt mycket käppar i hjulet också. Så att jag vet inte. Om man nu pratar om sådana inhoppsplaner. Eller en storm väljer man att plocka bort. Och plockar upp en sniper. Det är väl... kanske då Eras sniper eller limp. Det är det som är kul, att man inte vet riktigt här vad det blir. Ja, det är egentligen nu man får se vad det är som vad lagen vill göra. Det är faktiskt lite jämförbart det här med Texas Hold'em. Jag vet inte, kan någon se liknelsen? Ja, det får jag inte svar på förrän som 2 minuter. Reserve time.
Hej. Jag mutade. Ja. Hej gubben. Har allt känts tomt? Nej, det tycker jag inte. Jag har ju hört dig i bakgrunden. Konstant ätandes. Nej. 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 Alltså. En Zeus. Ja, vi såg ju han bannad förra gamet faktiskt. Ja. Ja. Zeus Bristol. Zeus Bristol. Kan man vinna alla games med. Ja, kommer en PA som nästa pick. Nej, du, det tror jag inte här. Jo, jag tror det. Bristol är solo offlane. Nej, jag tror de kanske har två lanes i och för sig. Det är Dazzle och PA de vill ha. Nej, Dazzle mot X. Den försöker jag. Pratar du om Meepon nu? Ja. Ja, ja, okej. Ja, det kan vara en Dazzle. Det har jag inte ens tänkt på. Nej, inte en Dazzle. En PA tror jag de vill ha. Klassiska PA Bristol Zeus kombon. Ja. Eller hur? Åh, vad det kliar på min mage, Mats. Ja, ja, jag vet precis hur du känner. Eller, ja, jag vet väl inte hur du känner, men jag har ju precis som du var inne på där, en mage också. Eller, mage? Nej, men sparka på den feta killen så när han ligger ner. Earthshaker plockar han, men det är ju också en bra hjälte mot Meepo. Om det skulle, om man vill plocka det som en sista. Ja, men tycker du att det är det? Ja, det tycker jag absolut. Jag vet inte. Jag tycker det känns sjukt. Ja, men både Witchdog, alltså det här är på riktigt mina två favoritsupports med en liten reservation för att jag gillar Sand King väldigt mycket också. Witch Doctor är nog min absoluta favoritsupport. Men där blev det en Clockwork och det betyder väl antagligen, ja i och för sig Clockwork kan man spela vart som helst. Men antagligen är det väl en Clockwork offlane. Eller i alla fall solo lane. Ja, det tror jag också. Man kan ju absolut gå en aggressiv tri-lane med Bristol, men det är väl, ja vi får se vad det blir. Eller sista. Gå en double lane med Bristol. Ja, ja absolut. Det kan ju vara en support shoes har vi sett några gånger och jag tycker det suger skit, men vem vet. Åh, titta där vad de har bannat. Ja. Bloodhuntern, som han heter i honom och vi ska köra. Honom ja, där, men... jag vet inte. Det... De har ju nerfat den här kombon däremot så att den är inte lika stark längre. Så jag tycker kanske inte att det är en riktigt värdig ban. Fast absolut så är det ju alltså själva den här, nu kommer jag inte på vad den heter, men den som jag, man ser dem när de är under en viss procent HP. Ja. Den är ju otroligt stark, speciellt ihop med Zeus. Viper. Ja, men det gillar jag här. Viper mitt då. Sniper easy lane. Axe off lane. Eller tror jag att de kör Viper easy lane? Ja, det tror jag att de gör. Och har Sniper mot Zeus. Nej, jag vet. Nej, det tror jag inte. Alltså snipern är väldigt stark. Både sniper och viper är starka mot Zeus. Vipern kanske lite mer. Men däremot skulle jag säga att vipern är mycket mycket starkare mot Bristol. Så jag tror att man kanske vill para ihop de två på något sätt. Ja, det är bara som jag tänker att jag tycker nog att vipern är starkare mot Zeus. Ja, vipern är starkare mot båda dem. Men vipern är mycket starkare mot Bristol än vad sniper är mot Bristol. Ja, han är i alla fall en skön hjälte att följa efter Bristol med och knacka in pannbenet på. Ja, det känns i alla fall när man slår när man har nethertoxin där. Även om det är i ryggen. Nej, jag tycker Vipern är en bra picka. Jag hade även gillat att se typ Necro eller något i den stilen. Oj! Ja. Jag gillar Vi här ska spela Lina mot... Ja, då kommer ju, då är det ju en support. Då är det ju en support shoes. Ja. Eller vad det nu är. Ja, det är Simba som spelar den också. Men det är väl kanske de tänker att han ska ha en hjälte där man bara behöver trycka på R för att vinna. Att det inte ska vara så avancerat.
fan vad jag hatar. Alltså det ska, vi ska komma ihåg att Fly var alltså kanske den mest respekterade picken slash teamleaden i Heroes of New Earth-scenen. Ja, han var jätteduktig. Han spelade jättebra också. Yes. Och det här beror inte... men det känns som att hans personlighet har blivit greedig, att han blev sugen på att prova någonting annat. Och det funkar inte. Så jag stoppar ett overlay och sen är det dags att titta på Nipp mot Mipo. Och Mats, det är väl faktiskt så att du ska få presentera Nipp nu, varsågod. Åh, tack så mycket. Då har vi handsken på jordskakaren, den blå jordskakaren. Sen har vi limpan som kommer att plocka upp vipern, som jag inte har någon bra översättning på. Era plockar upp krypskytten här på botlanen. Häxdoktorn spelas av Sälungen, och sist så har vi Jonas som fan på yxan. Jajamensan, jag ska försöka, jag är så dålig på engelska, men Klockverk kommer spelas utav Hanni i alla fall. Zeus, det är ju ett namn så det är svårt att översätta, kommer spelas utav Simba på Vengeful, det är ju alltså den hämndfyllda, den hämndfyllda anden eller själen kommer spelas utav Magica eller vad heter han? Bucking Mad. Ja. Sen har vi då förstås Lina som kommer spelas utav Weeha, och slutligen då Pigryggen som kommer spelas utav Mirage. Jag skit i det där, det har varit bristningsryggen. Ja, det var roligt i alla fall. Det var roligt när du gjorde det. Du hade liksom mer fart i det. Jag skulle vilja, det är ju borst annars. Ja, det är det faktiskt. Borstrygg, nu ska vi se hur det går till här i alla fall. Mirage trycker fram, Simba är med han också. Men Silkid tillsammans med Jonas, de vill inte släppa detta. Och vilken Fisher, jag vet inte riktigt hur de har tänkt sig att kunna överleva det här Mirage. Ja, han kommer väl att gå ner här, det kan du ge dig fan på. Det är precis han som ger sig fan på det som tar killen också. Vi har ett first blood till Jonas och det känns väldigt bra det här, Mats. Ja, en grej som jag faktiskt gillar riktigt mycket med den här versionen som är nu när det spånar två ganska kraftfulla bounty runor i början, 100 guld, 100 exp, det är att vi får se mycket mer. Kolla Fischer! Vem är det som har släppt taget om allting? Det är för fan, det är handsken! Ja. Ja, sådär bra är det att ha 7000 MMR. Det är skönt att se. Hur hade, ja men... Det är som en rik människa i ett vanligt bostadsområde i Sverige. Skrattar när hans hund har blivit påkörd eller någonting bara för att jante. Nej, men alltså, det där är så jävla mycket. Jag tror att de har någonting. Alltså, jag vet inte hur jag ska förklara det. Alltså, det närmaste jag kan förklara det är för de som i streamen vet vem Hyddan är. Hyddan, han skulle göra sådär 5 gånger till nu också. Alltså det finns en moralisk vinst över att ta ut det andra lagets kanske stjärnspelare eller vad man ska kalla det. Absolut, absolut, så är det ju definitivt. Åh, jag vet väl inte, alltså den här trylanen på topp, vad ska jag tycka om den? Jag vill inte låta hånfull eller sådär, men alltså, en Zeus på en trylane. Nej, jag tycker det är helt värdelöst. Zeus är jättebra om supportrollen går ut på att deorda. Ja, absolut. Jag ska ju säga det, jag ser att vi fick lite reaktioner efter våra översättningar där. Det var alltså ett litet skämt som vi gav oss på att göra där. Vi brukar inte prata, köra den på engelska, utan vi brukar köra den på... eller på svenska, vi brukar köra på engelska. Han är däremot med den här hejsen, får ta på Silkid Witchdoktorn, det här är inte så lätt. Handsken kliver in, försöker dela av med sig lite grann utav de här battery assaultsen. Men det här är väl inte ska gå. Alltså herre min skapare, ska han... Han får ju förleva. Ja, men snyggt att överleva där i alla fall. Ja. Men alltså samtidigt så får ju era stå och mysa själv här nere på botlanen. Ja, det är väldigt mysigt för honom. Mm. Det är en otroligt intressant position. Hon håller sig väldigt, väldigt långt till höger i lanen, eran han spelar easy lane. I alla fall med den här snipern. Jag vet inte om du har noterat det, du får gärna titta någon gång när du kikar ner dit. Han håller sig nästan i skogen, alltså flera gånger jag har sett han. Nej, det är ingenting jag har tänkt på.
Här ser vi också era väljer att maxa Shrapnel. Ja, titta på Jonas i topplinjen. En jätteuppkäftig mot både Mirage och Magica. Kommer en stund från Magica i alla fall. Kommer Suze in också med den här. Men Jonas, han vänder sig om och drar in Mirage. Hur fräck får man vara egentligen? Tydligen hur fräck som helst. Slå de få killen ändå. Jag tror nog att Mirage skrek där. Slå inte på han för fan. Men det gjorde de ändå direkt. Ja. Ja, fenomenalt. En tanke med att han håller sig mycket till höger, jag vet inte om han kanske brukar göra det annars, men i det här läget kan det ju vara en tanke att alltså om Clockworken har skillat raketer, att man håller sig borta ifrån creepwaven för att inte ta onödig skada från den. Det är en tanke med det, men ja. Tänkte jag på eras Invisibility. Ja. Jag vet inte, det var bara en sån här. Det bara slog mig, det kanske inte ligger någonting i Limp. Weeha här, Simba här också. Kommer lite blixtar och dunder. Vi ska se om Limp kan följa efter Weeha. Ja, det är ingen snack om den saken. Det finns en stund till också, kommer det dock en precis en kast som sätter sig. Eller varför inte säga som vi brukar säga när vi spelar med haren, en kokosnöt. Ja. Nu är klockan på väg ner här mot snipen, men nu är snipen level 5 och har 3 i köten. Man kan inte stå mot det faktiskt. Nej. Och sen om varje skott han slår dessutom med en stund så spelar det roll. Men det märks att Era har tränat väldigt bra på den här snipen. Ja, han sätter ju nästan varenda headshot. Ja. Personligen så, jag vet inte, alltså jag har inte spelat så mycket sniper, men är det värt att, eller ja, det är det ju uppenbarligen. Ja, men nya köpen är definitivt. Här kommer det en kolla dina donationer, säger någon. Det kommer jag absolut göra direkt efter gamet. Kommer jag kolla mina donationer. Vill inte förstöra casten. Även om jag såklart kanske borde. Jag kanske hinner göra båda. Jag håller på era en sekund. Jag ska snabbt gå in och kolla mina donationer. Ber om ursäkt om jag har missat någonting såklart. Och då har vi från vad fan Norris. Det svenska ordet för hejstruna är reseruna. Ja. Absolut. Ja, det jag kan köpa det också faktiskt. Nu ska vi se där mot oss med Enderbotten. Man ska tillsammans med Hanni här. Det var en smoke också. Och då vill man ju gärna att det ska vara värt det. Era väljer att slåss med Magica så mycket som man kan. Ska han ta sig ut från det här? Det har jag väldigt svårt att tro. Men jag behöver kanske lära mig att tro bättre. Här är Silkid. Han här med både slow eller med både heal och stun. Aj, jag spyr, Mats. Ja, det är så fantastiskt. Så det är... Oh. Jag blir helt glad. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så glad för att de spelar så här. Ja, fantastiskt fint. Jag kan också avslöja att Hansken kommer att delta i en intervju efter den här matchen. Så kommer vi att kunna fråga honom lite. Eller jag kommer att kunna fråga honom lite saker. Jag har inte riktigt fått till det här med att köra dubbelintervju på Skype. Det är svårt att få det att flyta bra. Så att han kommer i alla fall till streamen. Hansken är stor fan av Rota på svenska. Är du där, Mats? Är du någon stor fan av det? Du hatar det, va? Jag kunde bry mig mer, känner jag. Men nu ser vi hur kommer den fischer en gång till och ta mig fan. Sitter den på rätt sida utav Weeha den här gången också. Healen är på, det kommer också en cask. Weeha används utav en TP ut. Men det innebär bara att han inte kommer ha någon TP. Sen är det så 7-1, har gått 6 minuter. Och linan som var mitten, när hon respawnar får hon vandra till mitten. Snipen döda Clockwork samtidigt. Det här är slakt utan dess like. Det går inte att säga något annat, Mats. Ja, era kommer att gå den här. Jag vet inte om du har sett det, men det är en, jag tror det är en koreansk spelare som armlet bilden. Armlet på sniper, har du sett det? Ja, men alltså, tror du att det är det? Ja, det tror jag. Du tror inte att det är Life Leech och... Nej. Nej, vi får se. Alltså, efter att jag såg det klippet direkt ville jag gå in och spela sniper med armlet. Om du vet vilket klipp jag pratar om. Ja, jag vet exakt. Som överlever typ 6 minuter. Ja. Nej, men. Ja. Ja, men han överlever alldeles för länge i alla fall med bara armlet toggling. Vi har missat en kill på Suze också, ska säga. Så jag vet inte vem som fick den, men jag har missat det. Jag ska försöka ta reda på det.
En fråga från chatten är: hur bestämmer man vem som är Radiant och vem som är Dire? Och Mats, du kan väl svara på den? Ja, det brukar vara så att man då singlar slant i början av en best of tre eller en match för den delen. Och ja, helt enkelt heads and tails, som man säger på engelska, krona eller klave. Och den som går vinnande ut får välja om man vill ha first pick eller välja sida. Och i det här fallet så var det Ninja som vann, och de valde first pick i första gamet. Och då fick helt enkelt Meepon välja sida, och då valde de Dire. Och i det här fallet så valde då Meepon first pick. Yes, era har blivit riktigt indragen i ett hörn här nu. Varför inte? Hanni kommer att få betala med sitt liv. Det kommer också Linan att få göra, även om hon kan förlänga det lite grann. Lite prokrastinering där från henne. Matchka då, de har inte hittat honom än här faktiskt. Prokrastinering. Jo då. Ja, men jag hörde själv jag sa det. Förlåt, där hittar Limpan också honom. Och det är en kill till. Ja, men 3-1 är väl värt det. Troll! Nej, det är väl inte det. En sticka på era. Du, vilken jävla bild han går på sniper nu. Ja, men titta på Axe då. Vanguard har han gått hela vägen till här. Det är sällan man ser det. Nej, det var väl att säga att det är sällan, men ja, men det är väldigt, alltså i ett läge där det inte krävs att man slåss väldigt tidigt, så är det ju väldigt starkt för att just kunna göra som man gör nu och stacka upp och farma i skogen. Så det är ingenting jag har ett större problem med när man äger gamet så mycket som man gör just nu. Ja, det är nästan säkrare än att gå blink. Risken är att om du går blink för tidigt, är att du hoppar in och bara dör. Och det Jonas som fan är ganska duktig på. Ja, ta lite konstiga inhopp då och då. Absolut. Så att då är det bättre att vara lite tålig när man väl gör de inhoppen. Så kan det definitivt vara. Vi närmar oss 1400 tittare i alla fall. Dota på svenska, det växer. Vi ska se om Simba först ska få växa in i ett träd där. Och det är precis vad han får också. Blasphemy, säger han. Witchdoktorn har 3 pinnar i healen, så era blir fullladdad ganska snabbt här. Och det här är som att titta på en pub. Ja. Fast en väldigt rolig pub. Ja, absolut. High skill pub. Den stora nitlotten än en gång är ju mitt Weeha. Absolut, handsken har fått tag på honom i Mr. Venge här i alla fall i skogen. Men handsken, där ska du, här Silkid kommer inte försöka rädda honom. Nu är det väl lite uppkäftigt om aldrig för. Jajamensan, hooken sitter faktiskt på era, väldigt fint spelat utav tysken här, Hanni. Och de kommer att få utdelning faktiskt på en kill till här. Era vänder sig om och slås med Meepon, det kommer väl inte att få ihjäl honom. Jag menar Weeha förstås, jag sa Meepon istället. Vipen kommer dock in och styr upp bra spelat av Hanni, riktigt, riktigt bra klockorkspel. Yes, så där är armleten färdig på era också. Vart är en armlet? Yes. Jag hoppas på att det inte skulle vara det. Nej, det är faktiskt inte så jävla värdelöst med armlet. Nej, det är det absolut inte. Alltså, den har väldigt mycket stats, armor, och HP-regg, det är allt liksom. Ja. Fråga från chatten: spelar stor roll om man är Dire eller Radiant? Då brukar man säga så här, att Radiant har lättare offline, det är lättare att gå solotopp som Radiant, och det är lättare att ta Roshan som Dire. Sen är det väldigt, väldigt mycket personliga preferenser i det här också. Jag föredrar mitten också som Radiant. Ja. Sen är det väl lite skillnad på skogen också. Ja, jo, alltså, men det är klart att det är skillnader, det är det. Och har man en man kan säga så här, har man en Roshan tät lineup, alltså en lineup som vill ta Roshan, så har man ganska rejält fördel av att vara Dire. Yes. Ja. Men än så länge så ser det väl ut att vara ett ganska tryggt game för NiP. Yep. Jonas har sin blink här nu också. De har en ganska aggressiv position kan man väl säga. Dubbelstackar motståndarnas ancient, så står och tar dem lite innan det blir fight. Lägger ut sina skor där också. Ja, det här är en uppvisning av rang i alla fall. Jag hoppas inte att de går in med för överdriven känsla. Men alltså, vad kul att se att Ninjas levererar på det här sättet. Väldigt, väldigt kul att se. Just nu är det stor klasskillnad.
Och det är... Så det är ett lagspel verkligen. Det är verkligen inte en enskild person som gör det mycket bättre än någon annan, utan alltså det är väldigt hög nivå på motståndarlaget i alltså enskild nivå, spelarnivå. Jag kommer inte på vad man säger. Men jag tycker inte det syns alls i det här gamet. Nej, det syns att det går i alla fall för att skapa någon slags vision. Eller är det för att döda Jonas som fan, eller är det både och? Limp kommer in också med en mecka. Man vill hålla Jonas som fan vid liv här. Det kommer man att kunna göra mot han i alla fall. Om det kommer en annan dunken där också, kommer att hjälpa dem på traven. Mirage har fastnat här bakom en Fischer. Handsken, han använder sin ultimate. Mirage ska inte få tepa ut det, har de redan kommit överens om. Och vi kan säga hej då till borstryggen också, som kommer att falla där till de där tre nippspelarna och hjältarna förstås. Och Jonas som fan, han jagar fort Weeha, och det är ett ganska passande läte faktiskt när man jagar någon under tornet, har du tänkt på det? Weeha! Precis. Ja. Jag har gjort även hästridarrörelse, ja, bra, med hela min kropp. Med en hand ovanför den andra svingade jag ett imaginärt lasso. Jättekul att du gjorde det, tack. Ja. Att du liksom inte bara tar mig på, inte på allvar. Era går en förvånansvärd agility-grej. Jasso, höll på att säga Jascha, efter sin armlet. Jag har inte ens sett honom toggla sin armlet än, så vi får se om det blir någon action kring det. Limp, han hade sin mecka som vi pratade om, och även plockat upp en cloak, och det här är typiskt hon-spelare att plocka upp en cloak. Det är inte lika bra i Dota 2 dock, det är fortfarande okej, men det var mycket bättre i hon att ta upp en casual cloak. Jag minns inte varför dock. Nej, det tror jag att du... Nej, jag tror att det är samma stats. Nej, det blir på ett annat sätt. Jag kommer dock inte ihåg varför. Det blir på ett annat sätt. Det är säkert samma sats. Komplett Jonas som fan här. Han har komplett fastnat i vinkelvolten. Kan Limp komma in? Ja, men han har inte mana. Han togglar, men det är för sent faktiskt. Kan han få med sig Magica? Handsken är på väg in också. Kommer en hook in på honom stunden också. Weeha, säger vi. Och han kommer också in och plockar av honom där Earthshaken. Och det är faktiskt 3 kills. Nu ska vi väl inte bli för uppkäftiga här. Nej, det tycker jag inte. Det är dumt. Och titta där, shit, 2500 guld, 4200, det vill säga 3800 XP, en endaste fight. Och då böjer sig kroken så pass att man till och med skulle kunna ha den på en fiskelina. Ja, det är inte kul att se. Men med det sagt så är det en liten bit kvar. Men däremot så har Lina fått upp sin julsepter nu. Och det är... Eller vad heter den? Scepteren. Ja, det är den. Julsetter of Divinity. Däremot... Jo, men Bristol har sin Vanguard. Han är väl på väg mot antingen en BKB eller Sangyasha. Ja. Borde väl vara en Sangyasha. BKB känns väl lite för träigt att gå i det här gamet. Eller jag vet inte. Ja. De behöver i alla fall all skada de kan få. Absolut, men Nip ska väl inte leka för mycket här kanske, men det är min värdering. Susan har fått level 9 i alla fall efter det där kladdet i topplanen, och det är nog han väldigt nöjd med. Ja, absolut, det ska han vara också. Lite mer passivitet just nu i gamet. Men nu har de smokat upp härifrån Meepon. Sugna på Taroshan, vart är sniper? Där går Susultin. Betyder att de vet vart de är just nu. Och frågan är nu om vi kan hitta en till exempel en hook från Clockwork. Skulle inte vara helt tokigt att börja en fight med, om det inte blir för långt bort, en ultimate på Weeha. Men han kommer att ta sig ur rangen på en ganska gött ljud faktiskt på ultimaten från sniper i Ja, mycket ryck i den. Vad går era nu? Det är nästan inte... Det är väl inte jättevanligt att man bygger färdigt en manta i det här läget, va? Utan att man väljer att gå till exempel en... Sangyasha. Ja, är det så pass? Ja. Sangyante, som jag har sagt att det heter. Jag skulle nästan hellre se att han går en BKB här, fast jag vet inte. Jag skulle helst av allt se att han går en blink, typ. Ja, just det. I hon är det armor och i Dota är det reduce på den här cloaken, så att det blir en annan sak. Är det så? Ja, jag fick, de kunde det i chatten. Ja. Sitter väl och googlar där, vet du. Ja. Jag skulle ha haft en dator till som jag kunde googla på faktiskt. Och 2 armar till. Ja.
Då är ett huvud kanske. Oj, vad händer här? Nej. Ingenting, de vårdar där nere vid Roshan samtidigt som Ninjas lägger sig här för att hitta ett torn till, tror jag. Brister vill gärna komma in från sidan. Det kan jag väl förstå att han vill. Men nu har Jonas hittat honom. Ja. Jonas är på väg mot en scepter också. Ja, väldigt nära 1400 tittare nu. Det skulle vara väldigt kul att slå det NIP-rekordet faktiskt. När vi har spelat med NIP så har vi nog aldrig gått över 1400 tittare. Så det har varit kul att gjort det ikväll. Det är inte jättesvårt att gå ut och dela det här länken, alltså www.twitch.tv/daysv på sina sociala medier. Gör det bara. Svårt ska det vara. Ska det verkligen vara www först? Jag känner sig jävla gammal. Ja, jag vet, men det är bara för att då förstår även farmor och farfar. Det är sant, det är sant. En tittare är en tittare. Jag tycker inte du ska inte värdera det sådär. Hansken. Invist där kommer också Sanger och Yashan upp till sniper. Väldigt dåliga item plock här faktiskt. Ja, Sanger och Yasha och Armlet. Det är så att man ligger ner och bara skriker. Alltså man bara säger de itemsen. Jag tänker en okej okay bild på en Nike, så ja. Exakt. Men nu är du bucking mad, så är du stendöd. Ja. Jonas kommer in och bara gör slut på det där. För och så liksom... tar han hastigheten för att springa runt sin kompis Fisher. Mm. Det är det enda han har hastigheten till. Ja. Jag gillar. Men jag gillar också att han liksom satt han gjorde så att mina ord betydde något. När jag sa, jag betonade verkligen stendöd och så kommer det. Väldigt kul, har vi faktiskt en till spelare, en svensk spelare som heter Malm som sitter och tittar på matchen. Väldigt kul att se att du kikar på Dota på svenska. Vi har kikat på ert lag lite också och tycker att det är kul att det går bra för speciellt dig då som håller dig till rätt nationalitet för den här kanalen i alla fall. Du, det här kan bli lite kladdigt. Det här Mirage går djupt in vänchen. Ja, vi ska se. Era får i alla fall upp ultin där, höll på att säga, Aegisen först. Mirage kommer att gå ner och snipen tar den framför ögonen på Jonas som fan. Tror att det kan finnas känslor utburst. Ja, det här svider. Det här svider i Jonas ögon. Nej, men jag tror att NIP just nu spelar på det sättet som jag tycker att man ska spela Dota. Man har kul när man spelar. Och alltså det märks, det går ju såklart hand i hand med att det går bra. Det är ju alltid kul att spela när det går bra. Men vissa spelare växer mer än andra när det går bra. Jag tycker Jonas tenderar att vara en sån spelare. Absolut. Kanske Era också. Han är ju fin när han ler också. Ja, Era är riktigt irriterande snygg. Ja, kanske Dota världens snyggaste. Ja. Där, kan det vara så? Jag tror det. Alltså man brukar prata om Acke, men det är jag han, har ingenting han på Era. Eller Havost i mina ögon. Har du träffat Havost? Ja. Då kan du inte mena det. Nej, men det var... I love potato. En väldigt trevlig person här var faktiskt. När vi castade Dream League så kom han och tog alla i hand och sa good morning när han kom när han kom dit på morgon. Va? Ja. Det är respekt. Ja, det är mysigt. Jag tycker de flesta av de hög vad ska man säga högrankade ryssarna är trevliga. Ja. Jag tror inte jag träffat någon otrevlig ryss faktiskt av nej, rankade. Det är jättetrevligt folk. Finns det några estländare som kanske inte är så... Ja, jag nämner inga namn. Han har långt hår. Och är lång. Försiktigt nu ifrån NIP. Ska de göra någonting eller ska de hålla på så här? Jonas som fan och Era då? Ja. Nej, men fy satan vad vackert han gör det där. Jonas hoppar in precis när han drar sin ultimate. Och, ja, Era kan väl inte riktigt fightas med han. Han har blademailen igång. Jag tycker så synd om han är just nu alltså. Jag mår dåligt riktigt. Vi här uppe på kanten här skulle kunna döda Era kanske, men stoppa någon TP, det går inte för sniper nå mer.
Han är ju verkligen en sån här person som man önskar goda ting i livet. Eller i alla fall jag personligen. Jag tycker han förtjänar att det ska gå bra, men det är synd att han ska behöva möta Nipp. Det är ingenting mer med det. Nej, det är väl så. Dock har jag sett han dansa och då ändrar jag mig. Nu ska se, han ska gå rätt in på Matchka och ta sig en solokill. Tråkigt han har nu. Era då, jag har 2100 guld till efter sin konstiga bild här. Och vad skulle han plocka upp en Demon Edge, men fick inte med sig den kanske, jag vet inte. Nej, det var väl någon support som tog en höna säkert eller något. Nej, han ska gå skadig. Klassisk era bild. Sangea känns skadig. Ja, det är så att det svider till i bröstkorg. Faktiskt. Faktisk. Ja. Det är lite svårt att säga någonting vettigt om det här än så länge, men om vi ska försöka lite rejält se vad behöver hända för att Meepon ska komma tillbaka till det här gamet. Alltså de behöver, det här är ju problemet med en Bristleback, för att jag vet inte, de behöver ha en scepter på linan. Behöver kanske börja på att plocka mot en häx också. För grejen är så här att de har inte damage mer än åt andra hållet så att säga. Om någon har gjort något på dem så kan de göra en skada. Jag tänker på Bristleback, tänker även på Blademailen från Clockwork. Det är det de har. Tyvärr är det så. Ja, Bristle just nu ser vi. Nu ska vi se Wea om man kan få dö på era här då. Era har 1900 HP så att det är inte så svårt. Men nu är han själv här däremot. Aegisen, ja, den har han kvar i alla fall. Kan han få med sig någon här innan han dör? Jag är inte så orolig. Era, hur går det med swappen? Ja. Nej, jag fick coolen också. Jag orkar. Jag har lust att skriva GG i ålchatten. Nej, det får du inte göra. Nej, jag vet. Men alltså, det är så fantastiskt roligt. Tror du Jonas sitter och flinar lika mycket som vi gör nu? Det tror jag. Ja, det tror jag också faktiskt. Åh, fantastiskt kul att se. De börjar ju med där Limp och Jonas börjar med att plocka av Bristle själv här uppe. Det var ju samtidigt som då Era fick ju överleva det där. Lite kränkande faktiskt. Ja, det där var inte så kul. Eller var det? Har du försvunnit? Nej, jag är här. Jag bara försöker hänga med lite grann i chatten samtidigt. Jag är imponerad över att inte Meepon ger upp. Det är fan det som imponerar mest på mig just nu. Ja, absolut. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. 1370 tittare, fattas 30 för att slå rekordet med Nipp här. Ska vi göra det ikväll? 1378 nu enligt. Det kanske så att Twitch inte är inne med riktigt. Vi får se. 1378 för mig med. Ja. 1378 confirmed. Linan då? Hur långt bort är du egentligen? Från... Halvvägs. Nej, mer. Nästan 1200 kvar. Ja, faktiskt. Du har rätt, sorry. Fast jag tyckte att jag såg någonting på hönan. Nej, det var nog till någon annan. Det var Sevsens Forstaff. Den behöver han också. Problemet är att Axe har ju Forstaff Blink och Aghanim Scepter. Så han är så otroligt rörlig. Vilket ställer till väldiga problem för dem, måste jag säga. Han kommer gå ett hårt nu också, skulle jag tippa på. Jag hade gått en Chivas i det här läget. Ja, det är väldigt sant. Väldigt, väldigt sant. Otroligt starkt med Chivas. Men däremot, de har ju inte så mycket... Alltså det är mest för ens egen mana och armor till laget. Men de har ju inte jättemycket... Oops, nu har han... Ska vi hitta ut av han i alla fall. Kommer en Sulti med och det här kommer bli en kill på den här shaken. Vad är sig han vill eller inte. Det där darrandet är ju så stressande alltså. Ja, den där spellen, vad heter den nu då? Battery Assault. Är så stark en mot en. Den är, alltså den gör så ont. Mycket 80 per skott eller vad man ska kalla det. Och durationen är
Eller man kanske kan räkna. Är det 20? Eller vadå? På 7 sekunder gör han 800 i skada på en. Men det största problemet är att du inte kan stunna någon. Alltså att du blir stunnad. Det är det som är så frustrerande. Ska vi se om vi här kommer undan från det här. Nipp spelar så otroligt segt just nu. Är det inte dags så. Oj, ta en manner-gäspning där också. Gör slut på det här gamet. Nu däremot, han får tag på båda två. Jag orkar inte kolla på det här spelet någon mer. Han drar sin BKB också. Men jag kommer inte att få av någon stund på honom. Betyder det alltså. Här kommer också ultimaten ifrån. Nej. Alltså, han vände sig om och tittade på honom när han dog. Herregud. Känns inte som att Jonas alls bryr sig om det här gamet nu. Ja, fantastiskt underhållande att se Axe i alla fall tycker jag. Ja, vi fick ju svaret för det. Det blev varken Chivas eller Hart. Det blev en BKB. På Axe? Ja, naturligtvis. Då är det inte så seriöst heller. Det kanske jävla mycket skadande Susult gjorde. Alltså, nu är det till och med fel på Flyshus. Ja, men alltså, jag menar bara att han är så underlevlad. Ja, han har fått tag på Jonas som fan här. Jag tycker typ att det är intressant att Jonas hoppar ut. För hur skulle han i den ens vildaste fantasi kunna göra någonting? Han kommer ultimaten från limpan också. Och ja, vad ska vi säga, TP ut. Fet, glöm det. Ostoppbar har vi Jonas som fan. Och ja, vad ska man säga. Samtidigt ser vi att vi har tryckt ut topplanen och fått upp sin egen incept. Bra jobbat utav honom. Men lite sent känns det som det också faktiskt. Jag tycker, alltså det måste understrykas hur bra Nipp och framförallt kanske Jonas som fan är på att spela när de får momentum. Ja, där får de Venture Spirit också dö på i mitten. Jag vet inte ens om era trycker på sin armlet mer eller om man inte bryr sig. Limp jagar efter Mirage topplanen. Det här är dock en hero som om man inte har fått tag på han i första taget så fortsätter man inte att jaga. Fast ja, det är klart. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Nej, det är... Jag tycker de spelar fantastiskt. Alltså i... Oj, vi säger välkommen till Lavas 90, förlåt, samtidigt. Tack så mycket för din support, Lavas. Ja, de spelar fantastiskt. Fortsätt, Mats. Jo, men alltså, de skulle spöa vilket lag i världen som helst när de spelar så här. Ja. Alltså, i det här momentumet de har, för de rör sig... De är överallt. Alltså, de ger ju inte Meepon... ett uns alltså av kartan. Jajamensan. Så är det definitivt. De är inte trygga någonstans. Nu är ju Meepon kanske ett tier 2 lag på gränsen till tier 3 och Nipp på gränsen till tier 1 lag. Så att det är väl lite kvalitetsskillnad. Men på pappret då menar du? Nej, men jag sa, det var någon som frågade mig inför den här matchen hur tror du att den går, och jag sa att jag är helt säker på att Nipp vinner. Då menar jag inte så här. Men jag fortfarande säger att de skulle vinna. Det kan jag ju säga, nu kommer Axe upp här i alla fall. Få ta på Mirage och Magicka. Det kommer en jättefin spel därifrån. Den berömda kokosnöten från Witch Doctor. Och det är en dubbelkill till Jonas som fan. Och så kan man hitta tag på Hanni här. Det är frågan Simba, också lite ur position. Man väljer att gå in på Roshan istället. Och Jonas får rotera runt och vara med sitt lag. Men det kommer faktiskt en full fart in på Jonas här. Och jävlar vad stryk han får. Men kolla den där kasken, den hoppar upp till och med på Wehab uppkanten. Fish hoppar också upp och det gör att man får killen på Clockwork. Ja. Men han gick ner fort där faktiskt. Ja, men det var en scepter level. Ja, jo. Men han gick ner fort. Jag var imponerad över hur mycket damage de fick ut på han ändå, alltså. Trots att det var det, jag vet. Men ja, Alina har ju en helt okej form, men det är ju kanske ingen hjälte som man vinner ett game med själv sådär. Nej, den är väldigt tråkig på det sättet, linan. Man kan hitta avplockningar och faktiskt göra väldigt viktiga fights, men... Ja, men framförallt med den här bilden hon har nu så har man ju... Alltså, skulle de ligga i ett överläge eller skulle det här gamet vara jämnt? Då har de ju en otrolig potential att vinna gamet, alltså genom att... Ja, med map control och kunna bara plocka av vem som helst. Absolut. För det kan man göra när man har den här bilden. Kanske inte Axe i det här läget, men om, ja, som sagt, om det skulle vara jämnt.
Jo, han har formen på bra, men han har spelat solrota också. Det är så. Ska se om Matschka och han kan komma in bak, för han kommer en klockor och hoppar in faktiskt på tak på handsken. Handsken lär ska dö som en fruga fas i ultimate i alla fall. Samtidigt har Witchdoktor i bakkanten och Mirage har gått fullständigt skinka faktiskt rätt in på limp här. Men nu vänder sig era om och då kommer det inte vara så lätt längre att stå kvar, även om man är en Bristleback Matschka. Nästa man på tur faktiskt för att få i sig den här skaden. Finns det en ultimate ifrån snipern? Ja, fast det bråkar som kills vidare i vanlig ordning. Matschka då, nej, han får 90 HP kvar och de ska kunna börja på knacka på raxarna nu. Ja, det ska de absolut kunna göra, men helt rätt val tycker jag. Jag tycker de gör alltså det bästa de kan egentligen från Mipon här. De hoppar in och får tag i handsken och det är, ja, väl, det är väl det bästa de kan göra egentligen nu. Det tycker jag också. Det är ju ingen annan man vill gå på, för då det resulterar ju bara i att det kommer en Fisher som avbryter allt det, så att... Nej, de fightade den fighten så bra de kunde, måste jag säga. Det gjorde de bra. Ja, det blev 2-2 och det vinner ju de på i det här läget. Så. Absolut. De tjänar också ganska mycket på Eras bild här, skulle jag säga, för Era, han har inte riktigt någon sån här pang, pang, pang damage. Han har bra damage, men inte så jäkla mycket damage som man kanske skulle önska sig. Och på grund av det så kan man också hinna med att springa något varv i fighten och till och med Venchen där som överlevde med i och för sig blott 90 HP kvar. Ja. Men ja. Däremot börjar Era närma sig sitt nästa item. Det blir väl antagligen en MKB skulle jag tro. Nu plockar han dessutom upp en Demon Edge. Så det... Eller en... Rapira. Ja, rapira för att strö salt i såren. Jag minns en sniper, eller vad heter han? Flint Beastwood från hon som hade en divine en gång. Ja, den har ju blivit legendförklarad utav Breaker CPK själv. Ja, mot en juggernaut som i hon istället för kritten hade en counterattack heter det, som slog bort. Ja, det krit också. Ja, var det så då? Putimir Vladin, välkommen till familjen. Alltså Putimir, jag kunde inte säga det där. Men supervälkommen till familjen i alla fall. Där åker också Raxen ner i mitten. Och Mats pratar naturligtvis om min episka, det var ESL mot laget SDS. Och den vodden är helt försvunnen. Jag har till och med frågat Breakers IPK själv. Den, ja, det är synd. Det är väldigt tråkigt. Era får ta på Oia här nu. Oia vill blanda sig sin ultimate. Det kommer också ner lite strapnels där. Varför jag vet inte ens att Oia står där. Men där kommer han att dö Magica. Nästa man för rakning. Jag vet inte om man kan raka sig i Frankrike. Men då är han rakad nu i alla fall. Får Steffen perfekt för att hinna undan. Han är där faktiskt. Armlet toggle kanske dags för. Det behövs inte ens. Han kan dra åt ett håll. Kommer en ultimate också in på han. Han kommer att överleva där nere. Han har inte gått ner här. Men Oia lägger sin ultimate. Han köpte ut så här. Kommer också ultimate från Witch Doctor. Witch Doctor gör mycket skada på. Ja, men det behövs att Jonas kommer in. Och då är det väl passande att Jonas också kommer in. Ska vi se om han blev av med sin ultimate. Det spelar ingen roll vad han är. Kanims. Och ja, det här är sån förnedring. Ja, det här är verkligen. Och man väljer inte ens att gå på sidor axeln. Man kör bara på här. Fantastiskt. Kudos. Väldigt, väldigt stabilt och bra spelat av Nipp. Ja, det finns inte så mycket mer att säga om det här gamet. Vi ska göra så här, vi ska gå till en kort reklampaus och när vi är tillbaka så ska vi höra vad handsken har att säga om nya Ninjas i pyjamas. Känslan kanske inför turneringar och förstås lite höra vad som har hänt kanske med Ape Mother. Ja, alla de svaren får ni så fort som reklamen är över, så sitt kvar för all del.